Du kan inte få mig att tycka annat än bra om det svarta terminalfönstret. Men vi kan ju faktiskt göra mer än att använda oss av just ett terminalfönster. Vi kan ju naturligtvis använda Linux som ett skrivbordssystem. Tänk dig att vi skulle ta och kika på hur vi gör för att få in en grafisk skrivbordsmiljö i Debian. Debian består av ohyggligt många olika paket som kan lösa ohyggligt många uppgifter. Man kan inte säga hur ser Debian ut på samma sätt som man kan säga hur Windows ser ut eller hur macOS ser ut. Så man kan inte säga hur Debian ser ut. Anledningen är helt enkelt den att Debian stöder väldigt många olika grafiska miljöer, allt ifrån stora miljöer, fullfjädrade skrivbordsmiljöer, ända ner till de absolut mest minimalistiska fönsterhanterarna som vi kan ha. Med hjälp av den här breda varietén av grafiska gränssnitt på Debian så kan vi helt enkelt ta en dator som är gammal och uttjänt, installera Debian och en lättare skrivbordsmiljö på den för att få den att fungera jättebra. På samma sätt så kan vi ha en kraftfull dator med det nyaste grafikkortet och installera en riktigt tung grafisk miljö på den för att nyttja all potential som kan finnas i den här moderna grafikkortet. Vi kan använda Debian på skrivbordet på väldigt många olika sätt. Det finns många olika skrivbordstyper och olika varianter, olika levels som vi kan välja att lägga oss på. Allt beroende på vilken hårdvara det ska installera på. Det skrivbordsmiljön ger mig som användare är ju naturligtvis ett sammanhängande utseende på saker och ting. Jag vet att jag stänger alltid program genom att klicka upp till vänster. Om jag väljer ett annat skrivbordssystem så kanske jag stänger alla program genom att klicka upp till höger. Jag kan välja allting och allting beror på vilken grafisk miljö som man använder sig av. Det finns många olika grafiska miljöer att välja på i Linux. Debian är naturligtvis inget undantag i det här. Det finns många olika skrivbordshanterare som jag kan använda mig av i Debian. För den grafiska miljön är bara ett lager som ligger ovanpå Debian. Debian ligger i botten. I botten har vi kärnan. Ovanpå kärnan har vi operativsystemet Debian. Jag kan ovanpå det här lagret av operativsystem med systemprogram och kopplingar till kärnan och så vidare installera någon av de många olika fönsterhanterande som finns. Ovanpå fönsterhanteraren kan jag installera någon av de många olika grafiska miljöerna som finns. Många av de grafiska miljöerna är gjorda för att funka bra för alla. Det finns grafiska miljöer som är mer specialiserade och funkar bra för vissa typer av användare. Jag tänkte i alla fall att vi kan titta lite snabbt på några av de vanliga skrivbordsmiljöerna som vi antagligen vill ha i Linux. Först ut är GNOME. GNOME är nog den vanligaste skrivbordsmiljön som vi kan ha på en vanlig Linux-system. GNOME-projektet ser till att ge mig en konsistent grafisk miljö, inte helt olik de flesta andra system som vi kan ha. GNOME-systemet får bli den första på den här listan. Efter GNOME är det värt att nämna Plasma. Plasma är en fönsterhanterare som kommer från ett projekt som heter KDE eller K Desktop Environment. Plasma är ytterligare en väldigt kraftfull skrivbordsmiljö. Det är öppen källkod, du kan köra Plasma och alla de andra också för övrigt på väldigt många olika typer av plattformar. Det är mycket användarvänligt, funktionellt, modernt och har en väldigt bra
grafikmotor som ser till att nyttja allting som du har i din processor. XFCE blir nästa punkt på listan. XFCE är en väldigt lätt skrivbordsmiljö. Man använder framför allt XFCE i miljöer där det grafiska gränssnittet inte kan vara för tungt. Om du har en dator som kanske inte är av det nyaste snittet eller kanske har du en dator som är en virtuell maskin, då är nog XFCE en av de skrivbordsmiljöerna man kan kika lite närmare på. Det är svårt att säga hur XFCE ser ut, men här har vi ett exempel på hur XFCE ser ut. De absolut flesta skrivbordshanterarna för Debian är väldigt konfigurerbara och du kan berätta hur de ska se ut och hur de ska fungera. Till skillnad från många andra operativsystem där du helt enkelt får ett system och det ser ut och funkar på det sättet som det gör. Först på tur när jag tänker på det är väl ändå macOS som verkligen ser ut och fungerar som utvecklarna tänkte sig och kanske inte alltid som användaren skulle vilja ha det. När vi är inne på lätta skrivbordsmiljöer så kommer vi upp till LXDE som är en lightweight desktop environment. Om XFCE krävde lite av hårdvaran så kräver LXDE ännu mindre. Om du verkligen har ett system där prestanda är hårdvaluta, då kan LXDE vara ett alternativ att använda sig av. En vidareutbyggning av GNOME version 2, det kan sägas att det är GNOME version 3 som är ute just nu. En vidareutveckling av GNOME 2 är skrivbordssystemet som heter Mate. Många användare gillade nämligen hur GNOME 2 fungerade och valde att helt sonika fortsätta utvecklingen av GNOME 2 under namnet Mate. Så Mate är helt enkelt den nya varianten av GNOME i sin andra version. Mate är precis som de andra skrivbordssystemen vi har pratat om ett fullfjädrat skrivbordssystem som är ett eftertraktat val att använda sig av på Debian på skrivbordet. Det är ju lite det som vi håller på med, nämligen det är ju Debian på skrivbordet som vi använder oss av nu. Det kanske inte nödvändigtvis är Debian som skrivbordsdator som vi först och främst har tänkt att använda oss av i kursen. Kursen går ju mest ut på att prata om intranettjänster och internettjänster, saker vi kan använda vår virtuella maskin till. Men man kan definitivt installera en grafisk miljö på sitt operativsystem för att känna på hur det fungerar med de olika skrivbordssystemen. Det tycker jag att vi ska ta och göra. Vi ska installera ett grafiskt system på våran installerade virtuella Debian-maskin. Nu kör vi!